Jocke. Ja, jag filmar. Ja. Hej, vad ska jag säga? Gud, vilken crisp kamera du har. Ja, det blir rock. Gör något trick. Det där är fan ett trick. Tack så mycket. Bra trick. Täckningen. Vi ska skrapa ihop någonting och köpa något kul. Finns det en tv till det här playlistet? Jo. I hear someone summon me. Ta ner min sång lite här då. Okej. Kör på. I övrigt. Varje gång. Jocke och Ylva. Soundcheck. Very good. Sounded like Breath of Godzilla. Hej. Godzilla. Vet ni, den där är fresh. Man stretchar ju dem lite grann också. Ja, jag kickar ner ändå för att se om de håller. Bra. Thank you.
surprise, motherfucker! Det gick jättebra. Jag har spelat Chainbreaker. Na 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 na. Vilken spelar du idag? Jag spelar den här Jag går till Evert. Jag tänkte bara man ska visa den här. Eftersom att ni är 8 pers så får ni ju alltid jävligt stora loger. Så här är det bara popstjärna i Stockholm. Jag går på stigen som går till Evert, och jag ska dit och ta mig en dram. Det klirrar muntert ut i min väska när jag i solen går stigen fram. Du gamle... We'll be right back.
Det var svårt. Jävlar vad kul! En strid i öden! Italienarna! Vad händer där? Three words!